Hej, mitt namn är Björn-Ola Kronander. Jag är affärsutvecklare på ett företag som heter Progressivity AB. Och jag har just nu gått kursen på Dataföreningen Kompetens som heter Affärsarkitekt Master. Och man kan väl säga som så att jag brinner för att utveckla företag, och den här kursen har gett mig en uppsjö av nya smarta modeller, verktyg för att helt enkelt hjälpa företagen att utveckla sina affärer än bättre. Så jag kan varmt rekommendera alla, framförallt företagsledare, att gå den här kursen. Tack!